Gunvor är ingenting för mig. Nada. Hon har varit otrevlig, hon har varit dum. Och sen när vi skulle göra kransarna till farmen så slet hon upp med kungsliljorna. Och jag såg roten ligga på vägen. Och då var jag jätteledsen. Kungsliljorna var ju en av min pappas älsklingsbomber. Jag hade dem på torpet bara för hans skull. Och så slet hon upp den. Det var precis som att sticka en kniv i hjärtat. Men det var fan glättig så det här är. 27 år har barn och beter sig sådär. Som är fjortis. Så hon är som en sån här lort under min fot. Hon är inte mer. Jag hoppas jag blir valt handelskämpare och kommer jag krossa henne i tinget.